previously deported 4 times, killed his neighbors execution style after they complained about noise from his Friday night gunfire. And now agents at the border are being told to be on alert, as authorities admit they have no idea where he is. Plus, Eugene Carroll back on the scene. Där hörde vi alltså hur det har låtit i amerikanska medier under den här jaktens gång. Men så för någon timme sedan så kom beskedet om att en man gripit. Och bara för en liten stund sedan så bekräftade polisen att det verkligen är den misstänkte mördaren. Vi kan höra polisen för bara några minuter sedan på en spontan presskonferens. At this point in time, that's it. This is very...